Forsberg, ni ska åka lite båt ikväll till Visby, Gotland. Hur går tankarna nu inför allra sista matchen i Allettan? Ja, det är väl inte så mycket att fundera på, utan vi åker dit för att vinna den här matchen och skapa oss ett så bra utgångsläge som möjligt för att positionera oss så bra som möjligt helt enkelt inför lottning och allt vad det är för någonting. Ni har ju det inte helt i egna händer var ni kommer sluta i tabellen. Ja, hur resonerar det här? Nej, det är sant som du säger, va, men vi som sagt, vi åker dit för att vinna matchen och skapa oss en positionering inför playoff, va, och för oss är det bara det vi har framför ögonen, va. Sen vet vi att det är inte alltid det blir som man önskar, såklart, va, utan vid en förlust så är vi ju mest troligt på en femte plats i tabellen, va, och då kommer vi spela playoffet. Och har ni redan nu tittat in några eventuella motståndare? Ja, det är klart vi kikar lite grann och tittar på lagarna som finns. Och kommer man på femte plats så väljer man ju sent, va? Så att, då kanske det blir att vi åker tillbaka till Visby igen. Vi får se vad som händer helt enkelt. Absolut. Senaste matchen, Tranås vann 3-0, men det fanns ändå positiva saker i spelet. Även om att göra mål är såklart bra, men det fanns positiva saker att ta med. Ja då, det är ju en ganska bra match totalt sett, va. Jag tycker vi måste helt enkelt få mer ut av vårt övertag i första delen på matchen, va. Och långt in i andra perioden är det vi som för taktpinnen på ett bra sätt, va. Men utebliven utdelning gör ju att man blir skörare och skörare, va. Och Tranås får ju matchen dit de vill. De gör en väldigt bra bortamatch, ska jag tillägga också, va. Får ju 1-0 på oss ganska så sent då in i andra perioden. Det är 42 sekunder kvar, tror jag det, på perioden. Sen tycker jag vi försöker börja igen och trycker på i tredje, va. Men när de gör 2-0 där i mitten på tredje så går luften lite ur oss, va. Och Tranås är för dagen då, sista 10 framförallt, ett bra spelande lag på resultatet, va. Och sen skickar man in 3-0 i tombur, va. Så att det som är bra i matchen överskuggas ju oftast av ett illa resultat, va. Men precis som du säger så var det mycket som var bra, va. Men vi måste få mer utdelning. Mera utdelning på det spelövertag vi har. Det är den enkla sanningen. Ni har fått in 3 nya spelare i laget. Har det varit skönt att få lite träning och spela ihop de nya? Ja, träna har vi gjort, men spela ihop på 2 träningar vet jag inte om det funkar så lätt, va. Men vi har i alla fall fått träna tillsammans, så det känns bra. Hur ser det ut annars med William Romfors? William står över matchen imorgon, men han är piggare och piggare, va. Men han spelar inte imorgon, va. Men som tur var så har vi ju en bredare trupp nu då och plocka ur då, så att vi har ju lite options där då, så att det känns bra. Noah har ju tillkommit också. Hur har han sett ut här på träningarna? Ja, han tränade igår och ja, men det såg bra ut. Alltså, han kan spela hockey och har ju spelat i den här allettan också. Så att det är en spelare som vi kommer att ha nytta av förhoppningsvis. Vad trycker du på till spelarna som viktiga punkter imorgon? Det vi har gjort hela tiden egentligen. Va? Att vi fortsätter att titta på vårt spel och lägger mycket fokus på det. Men också måste vi respektera motståndarna och vad de gör för bra saker. Va? Men mycket på vårt spel. Och vi har ju mött de här lagen några gånger nu. Va? Nu måste vi också försöka analysera vårt spel på ett annat sätt inför playoffet här igen. Va? Och det är inget hokus pokus, utan i alla 3 zonerna trycker vi på vårt spel. Vi säger stort lycka till. Hoppas ni kommer hem med 3 poäng. Det vore riktigt fint. Ja, tack för det.